Hej, hej. Henke, vad sen du vaknar. Vi har redan ätit frukost. Henke, bor du i hus? Nej, jag bor i lägenhet. Aha, hur många rum har jag i den lägenheten? Ett rum har han. Bara ett rum. Ja, det är så. Så i köket då, eller? Ibland så gör jag det. Sover du i vanlig säng? En loftsäng sover jag i. Henke, vad finner du någon tjej där? Jag kanske... Det är bara för att du är ful. Ja, det kanske är. Henke, kan du inte laga mat? Det kan jag väl. Eller, ja. Nej, pappa säger att du inte kan laga mat. Henke, är ditt barn. Ja. Ja, det kanske man är. Ja.